Senere, velkommen til denne video. Jeg trenger å avbryte deg for at det kom en og prata med meg. Men Thomas, hva gjør du? Skulle ikke du gjøre en video på fredag, sier ni. Nei, men jeg tenkte det er like bra å starte opp den. Nå er det altså sånn fint veder. Förut snöade och nu kommer solen fram igen. Nu ska vi se hur vägen är dit. Om jag måste gå omväg eller inte. För nu ska vi kolla om skotern startar. Och sen så har jag ju lovat er att starta upp den. Så vi får väl se hur det här kommer gå. Ja, det ser bra ut, men det är borta, vet du fan. Vi får se. Nu går vi in ut den här jävla vägen. Det där var Daniel, heter han, som tuta. Så nu ska vi se om det här kommer gå bra, för här framme ser det inte så bra ut, men vi får väl se hur det här kommer att sluta. För ni ser, här efter då ska jag gå. Kan ni se någonting? Jajamän. Ska vi se om det här kommer att gå bra? För här ser ni vatten och skit. Och jag går bara med joggingskor. Har jag tur så kommer det här gå bra. Annars måste jag vända. Jag måste gå i skogen, ser det ut som. För här är det slaskigt. Jag hoppas inte jag behöver vända, men det tror jag inte. Vi kollar här då. Här ser ni att det är god, det är slaskigt. Men det här är den snabbaste vägen till mitt vrålåk. Ska vi se om den startar, vet ni. Vi får väl se. Sist jag startade här, det var förra sommaren, som sagt. Så nu ska vi se hur det här går. Jag ser den ändå härifrån. Men det gick och fint här, men jag var tvungen att gå i... Ni ser här hur det ser ut. Ser inte alls bra ut. Så snart är jag vid skoten då. Ska vi se hur den mår. Nu ska vi se. Nu ska vi se hur mycket snö det är där också. Sist jag hade igång, som sagt, var förra året. Vi får se hur det ser ut. Nu ska vi se. Ja, där står den. Pärlan. Ska vi se hur det här kommer att gå. Och solen skiner och allt är frid och fröjd. Ska vi se hur det här kommer att gå. Ja, här. Perfekt. Här. Får se, nu ser jag någonting. Nej, jag ser fan ingenting. Här står min kompis skoter. Och min. Men frågan är, vars fan ska jag he dig? Så tror du ser någonting. Ja, här är min skoter, som sagt. Men som sagt, jag vet inte vad jag ska ha dig. Så du ser, vi kan testa där. Ska ha vantarna där. Nu ska vi se, nu ska jag göra så här. Så jag ser någonting. Skoten är där. Hur var det här då? Men du vet inte fan om jag ser. Ser den snå? Vad konstigt det där. Men här är den skoten i alla fall. Vi får se om vart vi ska he dig. Det är just det också. Vi kan göra så här. Vi kan hejan på Saras skoter. Får gå på snön lite granna. Nu ska vi se. Jag har ju bara joggen, som sagt. Och där är ni, Krille, någonstans. Jag är vid skoten.
Det där var alltså Jens Otto, eller Krille som han heter. Nej, nu svammel jag, men han heter då Krille. Men Jens Otto är hans YouTube-kanal. Som sagt, nu ska vi se vad jag ska heta dig. Får se nu om jag kan ha dig på Sara skoter så ni ser någonting. Han har gått sönder, säger jag. Men jag kan ha mig på släp eller någonting. Där har ni som sagt Krille, jag vet inte om ni ser honom härifrån. Men han sitter på knä där och sprutar vatten. Och nu kommer det ett jävla flygplan här någonstans. Som sagt var, jag vet inte vad jag ska ha just nu. Men jag ser inte flygplan här. Men vi kan nog fråga Krille Jens Otto om han kan filma mig när jag startar min skoter. För han kommer här. Tjenare allihop! För här har ni Jens Otto. Tja! För vill du filma mig när jag startar mitt vrålåt? Det kan jag göra, absolut. Då får du hålla i den här tjosan hejsan. Ser du mig på den jävla skärmen? Ja, nu! Ja, men så första gången på länge man har en som kan filma då man startar skoter. För annars jag kan inte ha på den där skoten. Nu ska vi se om man vill starta efter att ha stått ett jävla år. Det vet man aldrig. Så jag har den här nyckeltjosan här. Nu ska vi se. Jaha, vad tror ni? Hur ska detta sluta? Nu ska vi se, hur många dragtrav ska vi ta då? Fylla hela jävla stället. Om det är någonting som luktar gott så är det här. Till och med Krille fick det på sig. Nej, men han startar i alla fall. Men satan vad han ryker. Men satan vad du ryker. Men det här luktar mumma det här då. Men har ni sett det, för jag lovar ju er då att jag ska starta den här fan. Ska jag ta mig ifrån också. Och som sagt var. Oj. Han ville starta och så ryckte det som en jävla skorsten. Men det finns ingen godare lukt än. Och nu kommer mina kläder lukta gott. Och vill ni följa den här tjosan på YouTube, så kommer jag länka hans kanal bland min beskrivning. Och det har varit väldigt svettigt det där. Men han gick då igång i alla fall. Nu ska jag försöka ta kameran av Krille om inte han vill säga någonting. Men det tror jag inte. Ni kan gärna följa mig också. Ja, jag sa Thomas har det i länken där nere. Så att... Ja, jag sa ju just det. Så ni känner säkert igen han. Oj, så nu har ni det. Jag lovar er att starta skoten, men nu gjorde jag det. Nu då man är frisk och allt. Men som sagt var, prenumerera inte på mig, gör gärna det. Tryck på ringklockan så får ni notiser när jag går live eller lägger upp en video. Så syns vi i nästa vlogg. Som sagt var, jag kommer att länka det här Kjoldrets YouTube-kanal i beskrivningen. Och tusen tack för att du filmade mig då jag startade, för jag hade inte kunnat lägga den här på någonstans. Det var lite ont om plats. Jo. Men som sagt var, den startade i alla fall och det var jävligt bra. Så vi syns i nästa video. Så, ja. Så,
ska vi göra så här, tillbaka. Yes. Så nu syns vi då, vi syns.